Alla har träffat en psykopat. Alla har psykopater mycket närmare än vad man tror. På en arbetsplats med 50 personer så är statistiskt sett 2 av dem psykopater. Så de finns i närheten även om vi inte ser dem. Skälet till att vi inte ser psykopaterna, det är att de har skärmat oss. De är fantastiska på att dölja sig mitt ibland oss. En psykopat känner man igen på ett antal olika personlighetsdrag. Ett av dem är manipulation. De ljuger fast inte behöver ljugas. De letar alltid efter egna fördelar. Kan göra de mest otroliga grejer helt utan att bli berörd av det. De kan ju slå, våldta och mörda människor fortfarande utan att reagera. Psykopater känner inte samma som vi känner, utan de gör precis vad som faller dem in. Om man upptäcker att man faktiskt har en psykopat betydligt närmare vad som är nyttigt för mig, så börjar gå därifrån. Det är det enklaste råd jag kan ge, gå därifrån. Om det är på jobbet en kollega som sitter och bara skaffar sig fördelar på min bekostnad, själv mina idéer till åtsäran, gå därifrån. Den här personen har redan mutat in sig hos chefen och de andra medarbetarna. Om jag lever i en relation med en psykopat och jag upptäcker det, gå därifrån. Det här kommer inte vara lätt. Det här kan vara ganska smärtsamt, men det finns ingen väg ut annat än att vända sig om och gå. Psykopater kommer aldrig att ändra sitt beteende. Det går inte att bota. Det finns inga medel som ändrar det här beteendet. Gå därifrån. Byt jobb. Bryt relationen. Bryt äktenskapet. Gå därifrån. Skälet till att du ska lyssna på omgivna psykopater är för att då får du verkligen lära dig allt du behöver veta om dina svagaste sidor. Samtidigt som du får ett riktigt bra skydd mot manipulation för all framtid. Och det kommer du att behöva. För psykopater finns överallt.